Det som är så nice med Volvo, det är att det finns så många möjligheter. Och man kan jobba precis med det man vill och tycker det är kul, oavsett vad man är bra på. Jag kommer hit varje morgon och tänker bara, shit, vilken grupp, vilken glädje. Och jag tycker att det är jättekul att bygga världens bästa lastbil. Det är jätteroligt att jobba med ny teknik. Och att kunna kliva in i en virtuell värld och jobba med våra produkter innan de finns, det är jättekult. Tanken brukar slå mig hur mycket som kommer transporteras med lastbilarna vi bygger här. Jag har alltid drömt om att ha ett jobb där jag får resa och träffa människor, se nya platser. Och på Volvo får jag besöka våra bussfabriker över hela världen. Så att Volvo har verkligen gett mig mitt drömliv.